kommer 59. Var är min fru? Annelies! Vad gör du här? Man i 35-årsåldern är instabil och beter sig aggressivt. Ingen mer behöver komma till skada. Var är hon? Var är hon, min dotter? Mamma, mamma! Det finns 3 personer i bilen, kom. Vi följer efter, kom. Du får guida mig. Kör E14 västerut, cirka 50 minuter. Artan, det där vapnet kan gå av misstag. Kan du inte rikta pistolen mot annat? Kör! Jag tar hand om Sandro, du drog bara. Ingen mamma vill väl skada sitt eget barn. Det händer skit i allas liv. Min son har pratat knappt med mig. Var är Sandro? De ska ingenstans. Följ med hela vägen. Ring din son. Tio. Jag vill säga att jag älskar. Du måste tänka på vad du vill vara för sorts pappa åt henne. Jag älskar henne. Det vet jag att du gör.